Cirkularitet innebär ju att man ska använda materialet så länge som möjligt och att man ska designa eller konstruera så att man undviker att man får avfall. I våra forskningsprojekt så tittar vi ju på möjligheten att design för återbruk och i första hand och i andra hand kanske design för återvinning. Och det innebär ju att en produkt eller en komponent ska vara lättare att återanvända i framtiden. Vi jobbar ju i ett projekt som heter Framtidens design, återbruk av träbyggnader i en cirkulär ekonomi. Och det tittar vi på 2 demofall. I det ena så tittar vi ju på det flexibla byggandet, det vill säga att man bygger någonting nu som sen kanske om 20 år ska byggas om till någonting annat. Och då tittar vi ju på konstruktionen, hur den enkelt eller på ett enklare sätt ska kunna byggas om och vara flexibel. I det andra exemplet, demo 1 som vi kallar det, där tittar vi på möjligheten att kunna flytta och demontera i framtiden. Man kan ju tänka sig att det finns anledning varför man behöver flytta och demontera ett hus i framtiden. Enklast är att kunna bygga om och återanvända byggnaden som den är, att den står kvar. Men om man skulle behöva flytta, det kan ju vara till exempel på grund av att en expansion av en stad eller en stadsdel. Eller att man får vattenhöjning eller någonting annat. Ja, arkitekten har ju en viktig roll där, och kommer kanske ha en ännu större och viktigare roll i framtiden. För de kan ju göra ett val nu hur ett material i framtiden ska vara lättare att upcycla än downcycla. Sen kommer det ju också att det kommer finnas begagnat material på marknaden i framtiden. Idag finns det ju ganska begränsad mängd, men i framtiden kommer det troligtvis finnas mycket mer material. Och då blir det upp till dem att kunna skapa någonting nytt av det material som redan finns. Så deras roll kommer ju också att ändras i det här.